Hej, vem är du? Anders Forslund heter jag. Du har här på demodagarna visat någonting. Kan du berätta vad det var du visade? Ja, det här är en drönare som vi har byggt för medicintransport i Norrlands inland. Som vi har utvecklat under det senaste året. Och det här är en så kallad VTOL-drönare. Det är en drönare som lyfter och landar vertikalt. Som, precis som en vanlig drönare. Men när den sen ska åka framåt i höga hastigheter så fungerar den snarare som ett flygplan. Så problemet med en vanlig drönare är att när den ska åka framåt gör den det genom att vika sig framåt och skapar däremot väldigt mycket luftmotstånd. Den här drönaren flyger istället på vingar och kan då ligga rak i luften. Och därmed kan vi spara, vi kan flyga på ungefär 25% av energin samtidigt som vi flyger ungefär 3-4 gånger snabbare. Vad är det som driver den här framåt? Går det... Så det, i det här läget nu så är det hoverläget. Det här är hoverläget på drönaren då. Så nu är det 4 stycken propellrar då som snurrar och gör att drönaren lyfter. Sen när vi byter till cruiseläge, då vänder den här sig upp så och låser där. Och då använder vi bara den mittersta propellen för att driva drönaren framåt. Så då åker den i 120-150 km i timmen med bara en propeller. Och hur långt kommer den och hur mycket kan man lasta på? Ja, den kan lasta ungefär 1 kilo. Och vi räknar med att när den här är klar så kommer... Eller när... jag ska säga så här. Nu tappar jag lite här. Men, ja, vi ska säga. Den kan ta ungefär 1 kilo. Och den kan färdas distanser på upp till 50 kilometer. Många köper ju kinesiska drönare för att de är liksom robusta men också billiga. Blir det väldigt dyrt om man bygger själv eller? Ja, det blir lite dyrare. Men det vi behöver göra är att vi behöver bygga en stor drönare som är väderokänslig. Och egentligen så är kostnaden för bara själva drönaren för en sån här tjänst är nog inte det som driver kostnaden nu. Utan det är mer att ha en tillförlitlighet i det. Ha en hastighet i leverans och också att kunna göra det här i alla olika typer av väder. Så därför är en sån här konsumentdrönare kanske inte rätt grej att gå på. Tack så mycket.